Hola, hola amigos, välkomna. Idag ska vi prata om FN. Vi ska prata om Förenta Nationerna generalsekreterare Ban Ki-moon. Hur utser en generalsekreterare? Vilka Ban Ki-moon brister? Min gäst heter Niklas Ekdahl. Välkommen Niklas. Tack. Niklas är journalist och författare och tidigare ledarskribent på Expressen och Dagens Nyheter. Niklas, du hade eller har en tv-program i Access TV. Berätta om det. Ja, det har jag. Det är en konkurrerande kanal kanske till er. Eller kompletterande kan man säga. Sen den startade 2006 så har jag gjort intervjuer och sådär. Där. Det är kul när man sitter och skriver att få komma ut och prata med folk också. Så att det har varit roligt. Så du är också programledare? Ja, kan man säga. Vad är det svåraste när man blir programledare? Det vet du mer om än jag, men det är stor skillnad det här att när man sitter hemma och skriver så spelar ingen roll hur man ser ut. Mm. Så att säga. Man tänker inte på det så mycket, man har träningsoverall och blek och skäggig och sådär, men tv är ganska mycket liksom, ytan också. Och mycket teknik också. Mycket teknik. Ditt program i studio Ekdahl fick 2007 Dagens Media TV-pris som årets alternativa samhälls- och kulturprogram. Dagens Media TV-pris, vad är det? Dagens Media är ju en liten mediasajt, mediatidning. Man måste ha kontakt eller hur man får sådana pris? Ja, jag vet inte vad jag gjorde. Något korrumperat var det säkert. Men de hade olika såna alternativpriser. Det var något som de gillade. Niklas, jag har spelat mer än 200 program. Och har inte fått en enda pris. Inte ens en citronpris eller kalkonpris. Aldrig. Det kommer. Det kommer. Kristallen finns någon som heter. Tack så mycket. Tidningen Elle placerade dig 2005 på plats 10 över Sveriges sexigaste män. Tycker du själv att du är sexig eller? Ja, men tidningen Elle måste man ju tro på. Alltså. Nu var ju det där som du sa var 6 år sedan. Eller? Så att ja, 2005. Det är väl också 6 kilo sen kanske. Det viktigaste var dock att jag kom en placering framför Zlatan Ibrahimovic. Ja, det tyckte jag var väldigt bra. Ja. Varför inte? Säkert det är många som kommer att ringa till kanalen efter de ser det här programmet. Ja, kopplar dem till min fru då så löser det sig. Du har varit FN-soldat. Hur var det? Du har varit i Libanon 2 gånger, har varit i Saudiarabien och under Kuwaitkriget 1991. Berätta upplevelser. Libanon var jag 2 gånger då, på 80-talet. Mm. Och det var ju ett sjukhus som Sverige hade där, ett fältsjukhus. Vi brukar ju skicka såna här humanitära inslag. Nu har vi ju för sig skickat JAS-plan som ska bomba i Libyen, men annars har det mest handlat om... Vad tycker du om det? Ja, jag vet inte riktigt. De verkar inte ha någon bensin så de har inte kommit upp än. Men, men i alla fall, det här var ju ganska länge sedan. Det var på 80-talet som sagt. Jag var 1 år i Libanon och sen var jag då i Saudiarabien under Gulfkriget. Och det var också ett fältsjukhus som Sverige hade då som var en del av den här koalitionen som besegrade Saddam Hussein då. Men det var spännande. Jag var presschef hette det, så att man hade hand om journalister och man liksom dokumenterade vad som hände och sådär. Men det bidrog mycket till att jag blev väldigt intresserad av just utrikespolitik och Mellanöstern och sådär som jag sen kom att jobba med på Expressen och DN. Så du har vet mycket inom det här området? Mm. Ja, det har jag gjort faktiskt och varit väldigt intresserad just av Mellanöstern, så att jag har ju varit där i vartenda år kan man säga de sista 25-30 åren i stort sett. Så att det som händer nu med alla de här revolutionerna är ju otroligt spännande. Alltså, det har man ju väntat på länge. Va? Efter att västvärlden har gullat med Gaddafi i 40 år så äntligen så försöker man bomba bort sitt dåliga samvete. Det är väl kanske på tiden. Det är sant. Det var bara tur att du lever. Det var farligt uppdrag, eller? Nej, det var inte så farligt. Alltså, det är klart man var ung, jag var kanske bara 22 år, så att då var man ju lite naiv också. Jag tänkte inte på att det kunde vara farligt, men nej, det var inte så märkvärdigt. Alltså, Libanon var ju för sig ett inbördeskrig då, men det här var i södra Libanon och ett sjukhus som sagt, så att det fanns inget direkt hot mot oss. Det farligaste är väl att åka taxi liksom, i Mellanöstern. Men så är det för vilken turist som helst. Niklas, du har skrivit en massa böcker. Vi kan inte gå igenom alla. Men den här som heter Historien 100 viktigaste svenskar.
Kan du prata lite om det här? Hur man väljer ett 100 viktigaste svenskar? Ja, just det. Det gjorde jag tillsammans med Petter Karlsson då, som är en kollega från Expressen och journalist också. Det var egentligen en amerikansk idé. Det finns en bok som heter Historiens 100 viktigaste personer. Ja. Där så här, Newton och Jesus och Mohammed kommer högt, va? Då tänkte jag att vi skulle göra samma sak i Sverige, i svensk historia. Och listan toppas då av Gustav Vasa. Gustav Vasa. Sveriges Saddam Hussein, kan man säga. och sen på andra plats har vi Astrid Lindgren, som är desto mjukare person. Alfred Nobel, Olof Palme, Marcus Wallenberg. Axel Oxenstierna tror jag är nummer tre, som var på 1600-talet, som liksom skapade den svenska staten, statsförvaltningen, som är rätt viktig person. Så vi har blandat lite där. Så, efter eget huvud, kan man säga. Ja, Ingvar Kamprad också med. Han är ganska högt, IKEA, ja, just det, som företagare. Och också det här vad man representerar som en idé liksom om Sverige. IKEA är ju väldigt mycket det här idén att det är enkelt om man skruvar ihop det själv och avskalat och sådär. Det uppfattas ju som något svenskt då. Men det här i boken är publicerad för dig när du visste att Ingvar på något sätt gömde pengar på ett speciellt sätt. I Liechtenstein. Ja, precis. Ja, men det har man vetat om ganska länge, att IKEA inte ägs i Sverige. Det är ju, det är klart, hade inte Kamprad flyttat ut det där på 70-talet så hade han väl fått betala det mesta i skatt. Så att det må väl vara hänt. Men samtidigt kan man tycka att han kunde betala lite skatt i Sverige. Ja. Greta Garbo också med. Greta Garbo är ju en... Ja, det är Zlatan. Zlatan är ganska högt också. Så han, och inte bara som fotbollsspelare, utan också det han representerar, alltså ett nytt sätt att spela fotboll i Sverige. Ganska mycket artisteri och individualism som inte har varit så vanligt förut, när vi har haft mycket laggnet och sådär. Och han är svensk? Ja, fråga honom själv. Men han spelar svenska landslaget. Jan Guillou också är med. Ja, Jan Guillou är ju, han är en viktig person alltså, som förnyat den svenska journalistiken och inte minst skapat hela den här deckarvågen, alltså med de här Hamilton-böckerna på 80-talet som sålde stora upplagor. Den första stora liksom stjärnan som undersökande journalist och sådär. Anita heter hon Ekberg också med. Ja, just det. Bystdrottningen på 50-talet. Den svenska synden som vi exporterade till Italien då. Och inte bara heller som skådespelare, utan hon startade ju också en hel våg av au pair-flickor och fotomodeller som vi skickade ut i världen. Liksom den här blonda svenska flickan som blev en slags ikon. Va? Men det som är roligt här, det står en lista de som nästan kom med. Ja, det är några stycken som vi ber om ursäkt där. 100 till. Ja. Carl Bildt till exempel. Var inte med. Bert Karlsson inte heller. Nej. Refaat El-Sayed kunde vara med. Vem? Refaat El-Sayed. Ja, han kunde ha varit med. Faktiskt, har du rätt i. Ja, man kan säga att Zlatan är lite grann den typen av person. Alltså någon som har brutit mot invanda regler och sådär. Va? Hade man gjort boken på 80-talet när Refaat och Fermenta var som störst, då hade han säkert varit med. Ja, men nu har det ju inte gått så bra för honom sen dess. Då. Köp boken. Historien 100 viktigaste svenskar. Det här boken är Niklas Ekdahl, Kvinnan utan egenskaper. Jag vill gärna prata lite om det här. Det är hemska saker som kommer i den här boken. Kan du berätta själv om det här? Ja, det är ju en thriller då, en roman som jag har skrivit, två stycken. Och den här handlar ju om medicinska övergrepp som har hänt i verkligheten tyvärr i Sverige. Dels hade vi 60 000 svenskar som blev steriliserade. 60 000? Flest i världen faktiskt, räknat per capita då. Och det hade ju ett starkt samband med när man byggde upp välfärdsstaten och när man skulle införa barnbidrag. Va? Och då var Alva Myrdal, som var en stor sån här ideolog, hon sa ju öppet att om vi ska kunna införa ett barnbidrag så måste vi hindra fel människor från att få jättemånga barn. Så att då steriliserade man folk mellan 30-talet och 60-70-talet. Och många tragedier faktiskt. Och också en annan sån historia som kanske är lite mindre känd, om hur man gjorde medicinska försök på mental
patienter för att och se vad orsaken var till karies, då hål i tänderna. Och det var också när man startade folktandvården på 30-talet, alltså att alla skulle få gratis tandvård, så insåg man att det skulle bli jättedyrt för alla hade så kopiöst med hål i tänderna. Och då gjorde man det här forskningsprojektet på 800 mentalpatienter som fick äta cola och socker och alla fick hål i tänderna, fick dra ut tänderna. Och det är de historierna som jag har liksom gjort i en fiktionsberättelse då. Men det har ju tyvärr verklighetsbakgrund i Sverige då. Ja, det var försökkaniner ungefär. Försökkaniner. Ja, ja, absolut. Det var ju som Nazityskan, fast vi låtsas inte om i Sverige att det har hänt här också, kan man säga. Man kan säga att detta är välfärdssamhället mörk sidan. Absolut. Baksidan av välfärdsstaten, att man har offrat vissa grupper liksom för att att bygga upp den här välfärden för andra då, och man kommer sällan ihåg det, för vi pratar alltid om välfärd som någonting positivt, men att det har skördat sina offer också. Man kan också ha gjort några experiment med afrikaner. Ja, ja, visst. Niklas, det här bok, Mr. Chance, FN förfall under Ban Ki-moon. Hur började idén att skriva en bok om Ban Ki-moon? Ja, jag har ju känt Inga-Britt Ahlenius i 10-15 år då, som jag har jobbat först som chef för Riksrevisionsverket i Sverige, de som granskar hur staten fungerar. Ja, precis. Ja, 5 år var hon sen i FN som chef för FNs granskningsorgan i New York då. Och när hon slutade 2010 så lämnade hon en slutrapport som var oerhört kritisk mot Ban Ki-moon då, hur FN styrs. Och den slutrapporten har jag då försökt att göra någon slags journalistisk bearbetning av och sätta in i ett lite större perspektiv då, historiskt och politiskt och geografiskt, hur det FN påverkar då saker i världen, klimatförändringarna eller konflikter på olika ställen eller kampen mot fattigdomen i Afrika och sådana saker. Och så att det är det som den boken handlar om. Det här boken har publicerat hela boken på engelska, eller? Inte än, men förlaget jobbar på det, så att vi hoppas. Den här slutrapporten som finns med som en bilaga i boken, den är på engelska. Finns med i boken. Ja, just det. Som är på 50 sidor då, och det är ju vad Inga-Britt Ahlenius skrev direkt till generalsekreterare Ban Ki-moon då, där hon liksom listade hans misstag och vad han har struntat i när det gäller reformer och öppenhet och så. Kanske själva Inga-Britt Ahlenius ville bli den första kvinnliga generalsekreterare. Det tror jag inte. Hon är ju över 70, så att jag tror inte att hon har haft det i sikte faktiskt. Men hon har ju alltid varit, också på sina tidigare jobb, så har hon alltid varit väldigt tydlig och en sån här whistleblower som säger till när saker och ting inte fungerar och sådär. Och det är ju precis det hon har gjort i det här fallet också. Så att det mest chockerande är ju att ingen säger emot. Det är ingen som säger att hon har fel och tycker att Ban Ki-moon gör ett bra jobb, utan alla bara konstaterar att ja, så är det. Vi går igenom det. I en intervju säger du att FN är en hörpelare i svensk utrikespolitik. Ja. Varför är det så viktig FN för Sverige? Lite land. Alltså små länder och också alliansfria då, eller neutrala som Sverige är. Det är klart, då är det viktigt att ha någon slags internationell rättsordning, alltså folkrätt, och att man har en organisation och sådär, så att inte stormakterna kan göra som de vill i världen. Och därför så är ju Sverige och Norge och Schweiz och sådana länder tycker ju att FN är ganska viktigt. Sen har vi kanske ibland haft en lite för romantisk syn, att vi har väntat oss liksom att FN ska lösa alla problem i världen. Det kan de naturligtvis inte, men det är väl ganska vettigt ändå för små nationer att förvänta sig det av FN. Stormakterna däremot, de vill ju kunna göra som de vill själva. Alltså USA, Kina. Det gör de i alla fall. Det gör de i alla fall. Men FN skapar ändå ett forum där man kan samtala och man kan ha resolutioner som gör att man agerar tillsammans när det händer saker som i Libyen till exempel. Vi har levererat eldsjälar, säger du. Drivande krafter som Folke Bernadotte. Men detta är historien, Niklas. Ja, i det förflutna. Alltså Dag Hammarskjöld är ju den mest berömda generalsekreteraren som vi hade på 50-talet. Nu så har vi ju till exempel Margot Wallström som var EU-kommissionär tidigare. Hon har ju
uppdrag i New York att för FN att arbeta mot övergrepp på kvinnor i krig som i Kongo till exempel. Vi har haft Inga-Britt Ahlenius, vi har Jan Eliasson, förre utrikesministern, som också har ett uppdrag från generalsekreteraren att jobba för de här millenniemålen, alltså att halvera fattigdomen i världen och så. Så att det är ganska många svenskar som fortfarande har höga positioner inom FN. Och där tänker väl vi då, Inga-Britt Ahlenius och jag, att man ska ändå lyssna på Sverige. Om vi säger att Ban Ki-moon inte gör ett bra jobb, så borde det kunna ha någon effekt, så att säga. För att 2012 här så kan han ju bli omvald för 5 år till, och vi tycker att man borde ta någon annan som är bättre på att leda FN. Ja, Niklas, vilka är Ban Ki-moon brister? Så här öppnade jag mitt program idag. Vilka är Ban Ki-moon brister? Han har inte gjort det som han lovade från början. Alltså han lovade reformer, han lovade öppenhet. Och en öppen diskussion och sådär, och att man skulle tillsätta folk inom FN på merit, att alltså man skulle tillsätta de bästa personerna. Tvärtom så har han då gjort sig av med alla som jobbade under Kofi Annan, så att det finns liksom inget. Men alla bildar sitt eget grupp, Niklas, i alla möjliga poster eller... Så är det kanske, men just i FN är det viktigt att man har en kontinuitet, att man vet så att säga, hur det funkar. Och han anställer också folk på väldigt korta kontrakt, alltså de får ett års kontrakt, så att de är helt beroende av honom, så ingen törs att säga sanningen och så. Ja. Och sen åker han själv mest runt och håller tal och får små medaljer och så för att jobba på sitt omval, så att säga, att han ska få 5 år till, va? Du säger som en politiker. Du säger också att han pratar om olika tal som andra skriver. Ja, ja. Men alla gör det. Palme också hade sina monumentala skriventer. Precis, men han förstod vad han sa och han la till saker själv och kunde liksom stå inte för det han sa. Nej, Palme tänker jag på. Okay. Men Ban Ki-moon, han läser upp, och det är till och med så att han ibland kan skälla ut talskrivarna för någonting som han själv har stått och sagt. Alltså, varför sa jag så där? Då skäller han på talskrivaren. Så att han läser bara innantill. Liksom. Han står inte för det. Det står här också att han inte är karismatisk. Tror du att en annan och mer karismatisk ledare på posten skulle kunna lösa FN alla problem? Nej, så, naturligtvis inte. Men man kan ju se ändå att en sån som Kofi Annan, alltså, kunde åstadkomma ganska mycket, eller Hammarskjöld till exempel, genom att vara en person som folk lyssnar på. Medan Ban Ki-moon, han står ju nästan varje dag i tv någonstans i någon kris här, då, så läser han upp någonting från ett papper och det är ingen som lyssnar på honom. Medan Kofi Annan hade ju en slags moralisk auktoritet, så att säga, och folk lyssnade. Och till och med nu när Kofi Annan talar om Elfenbenskusten eller Libyen, så lyssnar folk mer på honom än på Ban Ki-moon, va? Och det visar väl att man kan ändå göra jobbet på olika sätt, så att säga. Bättre eller sämre. Men varför fick Ban Ki-moon jobbet? Ja, det är ju den riktigt intressanta frågan. Jag menar, han är ju inte någon elak person på något sätt, utan det är bara det att stormakterna då, alltså framförallt USA och Kina, Bush-administrationen var ju i USA, de vill inte ha någon stark person. USA och Kina vill inte ha en stark ledning. Nej, för varför? De vill inte att FN ska konkurrera med dem själva. De vill ju glänsa på världsscenen själva, och de vill göra som de vill, va? Och, och får man då någon som är självständig och som håller en hög profil, så tycker de väl bara att det är till besvär, så att säga. Så att en sydkoreansk diplomat med låg profil som inte säger emot någon, det var ju precis vad de ville ha. Men du säger att Ban Ki-moon är symptom på någonting. Att det var den amerikanska Bush-administrationen och den kinesiska ledningen, som du har sagt, som ville ha en svag efterträdare till Kofi Annan. Men tror du att stormakterna som USA eller Kina var intresserade att ha en svag representant? Ja, de kanske fick ännu mer än vad de hade tänkt sig när det gäller det. Men de verkar ju väldigt nöjda så som det fungerar nu. Alltså att de verkar helt inställda på att ge Ban Ki-moon ytterligare 5 år från 2012. Och då har han suttit i 10 år. Och det är klart, det är ju just för att man är ganska nöjd med att han inte höjer FNs profil. Då, kanske man borde ändra hur de utser. Absolut. Vilken är din förslag?
Ja, dels så skulle man kunna begränsa till en period. Alltså ja. Att om du inte kan bli omvald så skulle du inte heller behöva vara tvungen att åka runt och liksom kandidera så att säga. Mm. Och hålla dig vän med alla. Va? Som det är nu när Ban Ki-moon kommer till Peking så säger han ju ingenting om mänskliga rättigheter i Kina till exempel. För att då vet han att då skulle de... Ingen prata om det. Då skulle Kina lägga in sitt veto. Han kritiserar inte USA för någonting. Men det här som du säger, Niklas, det är frustrerande. Absolut. Ja, och det handlar ju om hur världen styrs, liksom att stormakterna, de gör det som de vill. Folk tappar förtroende, vill inte rösta, vill inte vara med på någonting. Absolut. Folk tror inte på någonting. Så är det ju, så är det. Och ett sätt att komma åt det skulle ju vara att kanske utse generalsekreterare på ett lite annat sätt. Va? Till exempel en global röstning, jag vet inte, någonting annat sätt. Omröstning i hela världen, det vore väl en kul grej. Men det kanske inte är så realistiskt, men man kunde ju åtminstone ha en slags öppen utfrågning i generalförsamlingen till exempel. Om du hade... 5 kandidater så kunde de komma där och så fick man förhöra dem vilken som verkar lämpligast. Men nu är det ju bara ett 20 rackarspel mellan de här stormakterna egentligen. Och så tar man den som verkar ställa till minst problem. Varför måste det vara som en tur? Amerika, kontinent, Asien, varför måste det vara så? Det viktigaste är att hur själva ledare är. Absolut, absolut. Men nu var ju någon idé den här gången om att man var tvungen att ta någon från Asien för att det var så länge sedan man hade haft en asiat då. Mm. Och då blir det andra begränsningar. Man kan inte ta någon från Kina för att de är stora. Man kan inte ta någon från Indien för att då måste Pakistan. Alltså det är väldigt många såna här begränsningar. Så att det blir ett fåtal länder och ett fåtal personer som man kan ta. Och tyvärr så blir det ju kanske inte de bästa då. Mm. Ban Ki-moon, vi ska säga att han är en ja-sägare, en yes-man, eller? Ja, absolut, absolut. Till skillnad från då till exempel Kofi Annan som kritiserade USAs invasion i Irak. Dag Hammarskjöld som kritiserade både Sovjetunionen, USA, Frankrike och så. Så att man kan ju stå upp och vara obekväm också. Men jag fortsätter på samma spår. Vad är skillnaden att om man har en stark ledare? USA struntade, som du säger, Kofi Annan 1999 när de bombade Jugoslavien eller 2003 när Irak invaderades. Nika, det spelar absolut ingen roll att ha en stark ledare. Stormakterna gör ändå hur de vill. Ursäkta mig, men det är så. Ja, till syvende och sist så kan de ju göra det, men det är ändå så att en stark generalsekreterare kan ju ta olika typer av initiativ så att FN blir liksom en aktör så att säga. Va? Som när Dag Hammarskjöld hittade på det här med fredsbevarande styrkor, alltså blå baskrar som man skickar in för att lösa konflikten i Mellanöstern till exempel. Mm. Det var ju hans idé då egentligen. Så att det finns ändå ett utrymme att åstadkomma saker och ting. Jag ska fråga en så kanske enkel fråga. Varför FN är viktig. Många av de 192 medlemsstaterna styr av diktatorer, tyranner, i vissa eller många fall. Mm. Ja, visst. Mm. Till exempel vem pratar mot Kina om mänskliga rättigheter. Visst, nej, men det är ju många är ju rena gangsters, alltså som vi har sett Gaddafi, va, som har fått ta FN som en slags plattform i stort sett. Så att visst är det så, men samtidigt så... så måste man ju ha någon slags mötesplats eftersom världen är organiserad i de här nationalstaterna, 192 länder, så måste man ju träffas någonstans även om många styrs av såna här typer. Mm. Det verkar att Förenta Nationerna visste inte att det var massa diktatorer där i Nordafrika. Nej, det kom som en överraskning. Konstigt. Du pratar mycket om moralisk auktoritet. Vad är enligt dig en moralisk auktoritet? Ja, det är ju att leva som man lär och stå upp för liksom sina ideal även när man får kritik, så att säga. Och det finns ju, jag tycker att Barack Obama i USA har fungerat som en moralisk auktoritet. Han har hållit många väldigt bra tal och varit något sån här konsekvent. Kofi Annan fungerade på många sätt som det också, även om FN hade stora problem på hans tid också. Men och Dag Hammarskjöld har vi nämnt, så att... Och framförallt kanske sådana ledare som Nelson Mandela och Vaclav Havel som liksom hamnade i takt med historien också, va? Där de offrade väldigt mycket. De tillhör i en viss historisk period, det är därför kanske. Det är därför vi kommer ihåg dem, därför att de hamnade i, de offrade mycket och sen hamnade de i takt med historien. Men det svåra är ju att hitta de här
som är likadana fast som kanske nu sitter i fängelse någonstans som vi borde stödja. Niklas, jag har två korta frågor. Boken heter FN förfall under Ban Ki-moon. Hur ska Senderfall stoppas? Av FN? Ja, vi kan ju börja med att avskeda Ban Ki-moon 2011 och skaffa en ny bra generalsekreterare 2012. Det är det första. Men sen handlar det ju om att bygga det underifrån, att världens länder måste styras bättre. Och sen kan man reformera FN med små steg också, förhoppningsvis. Boken heter Mr. Chance. Varför boken heter så? Titeln Mr. Chance, det är hämtat från en film av Peter Seller. Kommer du ihåg den? Ja. Välkommen Mr. Chance. Varför heter boken så? Vilka likheter finns? Ja, den här Mr. Chance är den komedin då, som är en väldigt bra film. Det är ju en trädgårdsmästare som råkar bli president i USA för att alla han säger, han pratar om vädret och det växer i trädgården och sådär. Det är inte en bra film. Och alla tycker att han är ett geni, va? Och det liknar lite grann Ban Ki-moon, tycker vi, att han blir generalsekreterare av en tillfällighet. Alltså. Du har 10 sekunder för att svara, vad är dina visioner om FN? Det är väl det som jag just sa, att börja med att skaffa en bättre generalsekreterare och sen får man liksom bygga i små steg ett FN som fungerar bättre och finns en värld som fungerar lite bättre också. Niklas Ekdahl, tack för att du kom till Hola Amigos. Tack så mycket. Vi ses. Ciao, ciao. Tack. Ciao amigos, vi ses nästa vecka. Tack för att ni är där. Ciao, ciao.